Är du ute efter ett riktigt bra hälgrepp, då gör man så här. Man tar på samma sida som man har det snöret, kör man ner i det bakersta hålet så att det blir som en uggla. Gör likadant på andra sidan. Får en liten uggla där. Korsar man den ena sidan genom ugglan och samma sak på andra sidan. Det blir lite grann som man får dra lite fram och tillbaks. Sen så man pumpar ner. Och sen snör man åt som vanligt. Ett smart sätt att få ett riktigt bra hälgrepp. Mm.